Da var vi tilbake igjen. Veldig bra. Vi stopper det i brevet ved 5 og kommer inn i det leva som voksne, menn og kvinner i Kristus, får vekk barnemelken. Barnemelken er selvsagt veldig bra. Alle barn trenger melk. Men vi skal jo vokse videre, og det har da med rettferdighet å gjøre. Og vi snakker jo om rettferdighetens frukt, rettferdighetens frukter, og det forstår Guds rikes hemmeligheter. Og fokus på rettferdighet gjør jo at vi mer og mer begynner å leve i seier over synd. Det som jeg tycker är lite rart att det mycket undervisas om synd, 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 nästan som att man ska skrämma folk och så komma med nåde och Guds lösning på slutet. Men Gud vill i den nya pakten, vi ska inte vara syndsbevisst, syndsmedvetna, men vi ska vara rättfärdighetsmedvetna och bevisst att vi har vår fokus på vad vi har i hand. För Guds ord är ju en spegelbild på vem vi är. Nyckeln, bilder på vem vi icke är, det är på vem vi är. Så Guds ord är inte skrevet till oss för att visa vad som är fel med oss. Guds ord är skrevet för att visa vad som är rätt med oss på grund av Jesus. Och det är fantastiskt att bara veta det, att allt är rätt på grund av han. Det tycker jag är otroligt gott att tänka på, att han har gjort allting fixat, färdigt. Där är Guds lamm som bär bort hela världens synd. Det är ett offer en gång för alla. Så det var en man, en dag, ett offer för alla människor. Sen är vår uppgave som har tagit emot evangeliet har fått försoningens tjänst. Vi ska ju sprida det här till flest möjliga människor så de kan komma in i det. Därför hjälper den helige ande oss också att överbevisa världen om synd, rättfärdigt om dem. Om synd, de tror inte på mig. Rättfärdigt, jag går till Fadern, så då har han rättfärdigheten som han utöser och ger till världen som tar emot. Om dem, denna världens första är dömd, så djävulen är dömd. Men synden den helige ande kommer för att bevisa om, det är att de inte tror på mig, på Jesus. Så alla andra synder är ju betalt för, så det är kun en synd som vi kommer få stå till svars för i himlen. Tog du emot Jesus eller tog du inte emot Jesus? Sa du ja till gaven eller förkastade du gaven? Det som när jag och Line gifte oss, det är nu 26 år sedan, så är det alltid mannen som får spörsmålet först. Att tar du Line Johanne Kjønnøy Levin som hon hette, eller nu heter hon Levin, nu heter hon Line Johanne Kjønnøy, så spör de mig Mikael, Ragnar Mikael Levin, tar du Line? Och jag säger ju självsagt ja, men sen är jag ju osäker på, hon kan ju fortsatt säga nej. Eller hur? Det är det som är problemet för oss män. Vi säger ja först och sen vet vi inte vad fruen säger. För hon säger ja, om hon blir fru eller inte. Så då spör de Line. Line Johanne Kjønnøy, tar du Ragnar Mikael Levin till din äktefälle? Och hon svarte ju självsagt ja, det känner du för vi har varit gift i 26 år. Men sån är det med Gud också. Gud har sagt ja. Ett stort ja, det rungar ja i hela universum från Guds sida. Jag har gjort allt färdigt. Vad säger dere? Är det inte det bra? Och då är Guds enaste svar och Gud tränger. Jag tror på det Jesus gjorde. Det var som när Moses gjorde kopperslangen i örkenen. Så blev den upphöjd som en slange, bilder på djävulen för Moses mod, det har varit en krasch i hodet, för det var ett urent dyr, slangen är inte något positivt bilde i Guds ord i det hela tatt, men det var det som de bara skulle se upp på slangen, se upp på bilden, så blev de helbredet. Det är det vi snackar om hela tiden, undervisar om, se upp på Kristus, se på Kristus, se på han. Och Jesus säger ju detsamma i Johannes 3, 14 och 15, att på samma måte som slangen blev upphöjd i örkenen, på samma måte ska jag bli upphöjd. Så Jesus identifierar sig med slangen, för han blev gjord till synd. Han bar all världens synd, och alla som ser upp till han, tror på han, får evigt liv. Kommer inte under dem, men är fri från dem. Det är ju fantastiska nyheter, och det skapar ju en trygghet och vila. Och det är lätt att säga det så att vi ska inte se på oss själv. Vi ska se upp till Kristus. Det hörs ju så lätt ut. Men ska jag vara helt ärlig så är det inte alltid så lätt. Det är lätt att se på sig själv. Det är svårt ibland när ting börjar att koka, ting börjar att ske. Och se upp till han. Så det hörs väldigt lätt ut. Bara se på Jesus så funkar det. Men det är att träna sig själv, uppöva sig själv, se upp till han som är troens upphovsman och fulländare. Ta sitt sinn och vända det till det som är där uppe.
troens opphovsmann og fullende. Det står i Hebreerbrevet 12, hvis du vil lese det mer etterpå. Og Kolosserbrevet 3, 1-3, sier at vi skal ha vårt sinn vendt til det som er der oppe, ikke til det som er her nede. For vi er døde, og Kristus er vårt liv nå. Og nå er vi skjult med Kristus i Gud, og så videre. Så vi vender våre tanker, vårt sinn, vår tankemåte blir mer og mer rettet mot han, så begynner vi å tenke som han, tale som han, og etter hvert oppføre oss som han. Så da begynner Kristus bli vårt liv på alle måter. Så når folk ser oss, så ser de Kristus i oss. Men som jeg startet med å si denne timen, at fokus på denne rettferdigheten som Gud har gitt oss, at vi er rettferdiggjort i Kristus Jesus, det er din posisjon og stilling, det gjør at du nå lever i seier over synd, for vi er ikke opptatt med synd lenger, du er opptatt hvem du er. Og det her er veldig viktig. Min pastor Lars Kragerud bruker alltid bilder på Mette Marit. Mette Marit, når hun ble en del, eller før hun ble en del av kongehuset, skulle gifte seg med kronprinsen, så var det veldig mye negativa ting om henne. Alle disse skvallebladene hadde jo kun alt det negativa hun snakket om, hva hun hadde gjort. Det var ingenting positivt nesten å si om denne jenta. I dag er hun kanskje den mest populære av alle sammen i det norske kongehus, for nå har hun vokst inn i den rollen som hun skal bli. Hun skal bli landets dronning etter hvert, og nå har hun begynt å oppføre seg som en dame med dronningsverdighet, men det tok en stund å snu de tingene. På samme måte så er det med vårt kristenliv. Du blir født av Gud, ditt indre 100% perfekt. Du er rettferdig, hellig, feilfri, fullkommen i Kristus. Men så tar det en tid at det som er din nye identitet begynner å bli en virkelighet i livet ditt. Og der trenger jeg tålmodighet, både med meg selv, med deg og med hverandre. Så vi som menighet trenger å ha en forståelse at vi kommer få se mengder med mennesker frelst som har et otroligt trasigt liv framför, ødelagt på mange måter. Og da trenger vi nåde til å hjelpe dem så at åndens frukter begynner å bære frukt uten bud, uten krav, uten alt det her yttre perfekta vi kan bygge opp. For vi kan bygge en menighet, vi kan bygge en kirke, vi kan bygge mange ting som ser pent ut veldig kjapt, men det rasar. Så vi får guldet på utsiden, men det er rotten på innsiden. Men Gud vil at det skal være tvert om, det skal være guld på innsiden, og så ikke at det då ska vara rotten på utsiden, men at guldet på innsiden kommer då ut på utsiden, så att Kristus begynner bli gjenspelet på begge måter. Og Romarbrevet 5, 17 sier det sånn her, at døden, det fikk sitt herredømme på grunn av ett menneskes fall. Så på at Adam føll syndere, så fikk døden herrevelde over alle mennesker. Men så står det videre, hvor mye mer skal da ikke de som tar imot Guds store nåde og rettferdighetens gave, eie livet og få herredømme ved den ene Jesus Kristus? Så här står det såklart att de som tar emot gaven, så du och vi tar emot den gaven. Hvis du inte tar emot den gaven så har du inte fått den gaven. Men tar du emot gaven, vem är då? Du tar emot Kristus, du tar emot Guds stora nåde, rättfärdighetens gave. Det var att han blev gjord till synd, som det står i 2 Korinthierbrevet 5:21. Han som inte visste vad synd var, blev gjord till synd. För att du och jag när vi tror på han blir gjord till Guds rättfärdige. Vi blir inte rättfärdig oss själv, men det är hans rättfärdighet vi tar emot. Så därför är du lika rättfärdig som Kristus är, för det är hans rättfärdighet du har fått. Men vi tränger att ta emot den. I svenskan så står det, när du tar emot den så ska du råda och regera här i livet i Kristus Jesus. Och då står det, den som tar emot nådens öden, överflödade nåden och rättfärdighetens gava ska regera i liv och i livet genom Jesus Kristus. Så då börjar du råda och regera för åndens frukter, kärlek, glädje, fred, vilan i Gud, tryggheten i Gud, troen och begeistringen. Det börjar bli en del av ditt liv, så du börjar då ha åndens frukter, för det är Kristus som är frukten i dig. För många säger att undervisningen om att du är fri från synd, undervisningen att Gud har betalt för synd, leder till att människor går ut och synder. Men det stämmer inte här, för här står det att när du tar emot det här, när du lever i det här, så börjar du råda och regera i livet. Så det är att du har fokus på han. Har du fokus på dig själv, då måste du ta det samman. Och fixar du det så blir du stolt. Det är kunskapens trä, det är det goda i kunskapens trä som blir ont och
för du blir stolt. Hvis du misslyckas så får du fördömelse, skyld och skam. Det är det onda, då får du negativa frukter. Men i Kristus så är det kun gode frukter. Ikke det bra? Det är fantastiskt. Och då är det lätt att se vilket träd äter jag, vilket träd spiser jag av. Vad är frukten av det här? Är det dåliga frukter? Blir jag stolt eller blir det motsatt med fördömelse och skam? Eller blir det att jag blir begeistrad för Jesus, mer och mer tacknämlig, vet att Jesus, här tränger jag hjälp, jag må komma till nådens trone ända en gång, men tack Jesus för att det är nådens trone, icke straffens trone, icke prestationens trone, icke att jag har fått det till tronen, men det är nådens trone som kommer med favör, hjälp, för att hjälpa mig i rätt tid med det jag tränger, och det kan vara varje dag. Men det är ingen straff. Gud står alltid med öppna händer, öppna armar och ger villigt till alla som kommer. Det är väldigt gott. Och då är det lätt att veta, är jag nu den, är jag nu i livets trä eller är kunskapens trä? Vad spiser jag av? Ringer, börjar ringa rött, en röd lampa i hodet, det blinkar. Att fördömelse kommer, stoltheten kommer. Ja, då vet du att du spiser av fel trä. Vet du att begeistringen för Jesus blir större, tacknämnden för Jesus blir större, han blir större, det blir Jesus, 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 så blir det ju bara lättare och lättare. Då känner du vilket träd du spiser av. Det är lika en sång som vi har brukt någon gånger i menigheten, ge mig Jesus, bara Jesus. Det är det som vi hela tiden vill förmedla, Kristus, Kristus, Kristus. För hela den boken vi har, hela Guds ord som vi läser och brukar, det handlar ju kun om han. Han är kun om Kristus. Det handlar inte om ditt eller datt eller småting. Nej, det är Kristus ifrån perm till perm. Det var det Jesus förtalt till disciplerna i Lukas 24 på två städer. Först Emmausvandrarna och sen disciplerna i slutet av kapitel 24. Så gick han igenom profeten, salmerna, Moseböckerna och förtalte allt som var skrevet om han. Så Jesus trodde att Guds ord handlade om han, för han är ju ordet. Och då är det viktigt att vi har samma bibelsyn som Jesus. Och ser vi då Jesus genom allting vi har. Vi har på oss de brillorna du kan bruka. Du brukar Jesusbrillorna när du läser Guds ord. Att du ser Kristus i alla ting. Det är Kristus som kommer fram. Det är Kristus som blir synlig. Ja, när du ser det så blir det mer och mer begeistring för han. Då vet du att du spiser från rätt trä. Då vet du att du spiser från rätt kilde. Men om frukterna blir annorlunda så må vi sätta oss ner ibland och tänka, vad är det jag, Mikael Levin, vad är det jag checkar? Varför kommer den här frukten i mitt liv nu? För den stämmer ju inte med boken och jag får ingen fördömelse för det. Jag får ingenting negativt, men det hjälper mig att tänka, var kommer frukten ifrån? Och visst det inte är en bra frukt, ja, då må jag ju ändra fokus på det området. Och så börjar jag fylla mig med det Gud har att säga om det. Och så börjar nya frukter, hans frukter växer i mitt liv. Markus 4 så tar Jesus upp lite om det här med att ordet blir stolt. Jag tänkte vi ska bruka lite tid i Markus 4 från vers 3. Och där säger Jesus, hör, sen såman gick ut för att så. Det här är viktigt som vi läste i ordspråken 4. Hör på ordet, se på ordet. Så här säger Jesus så, hör efter nu. En såman gick ut för att så, och det hände då han sådde, att någon av såkornen fallt vid vägen, och himlens fåglar kom och spiste det upp. Noen fallt på stengrunden, hvor det ikke var mye jord. Det spite snart opp, og siden det ikke hadde noen dyp jord. Men da solen steg, ble det avsvidd, og siden det ikke hadde noen rot, så visnet det bort. Noe annet fant blant torner, tornene vokste opp, og kvalte det, og det gav ingen avling. Men noe annet, noe av ordet falt i god jord. Det spite frem, vokste og ga frukt. Noe 30-fold, noe 60-fold, og noe 100-fold. Så här är det att Guds ord blir sådd. Nu såg jag Guds ord. Men så är det viktigt att du hör rätter. Stämmer det här med boken eller stämmer det inte med boken? Du har din fulla rätt att förkasta allt det jag säger. För det är det jag har. Jag har ansvar för mitt liv. Du har ansvar för ditt liv. Så det är viktigt att du checkar. Stämmer det här med boken? Ja. Så då sås det ut. Och det här kan man ju säga att man kan så andra ting ihåg. Det kan vara att du sår bekymmer, du sår negativitet, du sår oro och så vidare. Och det är klart, det kan växa det ihåg. Men här är det ordet Jesus har fokus på. Och att ordet blir sådd, så ordet blir sådd till oss allesammans. Så faller det på olika jordsmåner. Och så säger han i vers 9, han sa till dem, den som har öre, han höre. Eller hur? Så då är det viktigt. Så har du öre att höra med? Hör efter då.
Så lytt då, stämmer det här med Guds ord? Böj ditt öra till det då. Men han kom då alene med disiplene, vers 10. Kom de som var i følge med han, sammen med de 12, så det ikke var bare de 12, men det var fler. Da spurte han om lignelsen, hva betyder det her? Og han sa til dem, dere gitt å kjenne Guds rikes mysterium, eller Guds rikes hemmelighet, som det står i noen annen oversetning. Og, men til dem som utenfor kommer alltid lignelser, for at når de ser det, de ser, men kjenner ikke. Når de hører, hører de, men de forstår ikke, for at de ikke skal omvende seg og deres synder blir de tillit. Og han sa til dem, forstår ni ikke denne lignelsen, hvordan skal ni da forstå de andre lignelsene? Så det Jesus underviser om her, det er Guds rikes hemmelighet, hvordan ordet virker i oss. Det her er nøkkelen hemmelig til å forstå mange ting. Og så sier han, forstår vi ikke denne lignelsen, hvordan skal vi forstå de andre? Eller for å si det på svensk, fatter du ikke det her, så fatter du ingenting. Ganske enkelt. Men, så det Jesus fortsetter å forklare denne lignelsen i vers 14. Såmannen sår ordet. I Lukas 8, som er parallellen i vers 11, så står det såkornet er Guds ord. Så nu sår vi Guds ord, og så tar du imot det, og så må du sjekke stemmer det her, så bevarer du, lytter på det, du ser på det, du bevarer ditt hjerte, så begynner det å bære frukt 30-fall, 60-fall og 100-fall. Men det tar tid ibland. För tankarna är virra, tankarna är borta. Det är därför Guds ord uppmanar oss att förnya vårt sinn i Romarbrevet 12, vers 1 och 2. Så vi förnyar vårt sinn, vi grunnar på Guds ord, tänker på Guds ord, ändrar vår tankemåte så att den kommer i tråd med vad han säger. För kampen i ditt kristna liv, det är inte ditt hjärta, det är inte djävulen först och främst. Det är dina tankar, för din ånd, ditt hjärta är perfekt i han. Men kampen är då i sinnet. Kan jag verkligen tro på det Gud har gjort i mitt inre? Det hjärtat känner, amen, halleluja, det här funkar, det här är bra. Men hodet säger, det här är inte bra, det här fungerar inte alls. Det här blir bara värre och värre. Då måste vi lära oss att förnya vårt sinn. Så vi tänker likt både hodet och hjärta. Och det tar dessvärre lite tid. T-t-t. Ting tar tid. Men Gud vet att du är fullkommen. Du är perfekt. Och det utgångspunkter vi har i alla ting, att vi vet vem vi är, så begynner värmåten som vi såg med Mette Marit. Hon är idag en helt annan person än för någon år sedan. Du är på ett annat ställe idag än du var för någon år sedan. Jag är en helt annan person idag än jag var för 10-15 år sedan. För Guds ord har fått producera åndens frukter mer och mer på område efter område. Någon har gått fortare, någon går saktare, har lite med personlighet att göra. Men Jesus fortsätter då att såmannen sår ordet eller såkornet är Guds ord. Och dessa är de som blir sådd vid, där ordet blir sådd vid vägen. När de hör det kommer strax Satan att ta bort ordet som blir sådd i deras hjärtan. I Lukas 8:12 så står det då parallellen. Det är på vägen de som hör det, men så kommer djävulen att ta ordet bort från hjärtat deras så de inte ska tro och bli frälst. Så ordet blir sådd ut, människor hör det, men det där var ingenting. Så kommer fienden, det där kan inte stämma, det där kan inte vara riktigt. Så enkelt kan det inte vara och så vidare. Så blir det stjält ifrån den eller dem. På samma måte i vers 16, nu är Markus 4, vers 16. På samma måte det med dem som blir sådd på stengrunden. När de hör ordet tar de strax emot det med stor glädje. Det är glädje, det är begeistring. Det här var bra. Men det har ingen rot i sig och därför håller det bara ut en tid. Senare när det kommer trängsel och förföljelse för ordets skull tar de strax anstöt. Andra är det vers 18 som blir sådd bland toner. Det är slika som hör ordet, men denna världens bekymringar, rikdomens bedrag och lyssnet till andra ting kommer in och kväller ordet och det blir utan frukt. Så vi ser då ting, världens bekymring för våra barn, bekymring för ekonomin, hvordan ska det gå, Putin gör ditt. Det hände det där. Nu håller Grekland på rasa. Hur ska det gå i Grekland? Eller Hellas som vi säger i Norge. Hvordan ska det gå i Hellas? Hvordan ska det gå med Ryssland? Kommer Putin att ta över? Vad med det? Så det är många ting som kan bekymras. Och vad är bekymmer för oss? Hvordan ska morgondagen fungera? Har jag mat på bordet nästa uke? Kan jag betala regningar nästa månad? Och så vidare och så vidare. Så de ting vi hör ordet. Men så kommer andra ting och kväver det ordet. Det betyder inte att du är dålig. Det betyder inte att du inte är frälst. Det betyder inte att du
har det rett med Gud, for du perfekt i han, du fullkommen i han. Men når du får åndens frukt, når du får Guds liv, ordet å bære frukt i deg, så begynner vi å sortere og tenke som Gud tenker. Så nå helt plutselig vi fornyer vårt sinn. Og hva skjer da? Jo, da kommer neste punkt. Men den som blir sådd i god jord, vers 20, de som hører ordet, tar imot det og bærer frukt. Det var det samme som stod i ordspråkene 4. Du gir akt på ordet, du bøyer ditt øre til det, du ser på det, du bevarer det i hjertet. For ordet i seg selv gir liv. Ordet i seg selv gir legedom. Ja, og her står det nesten likt. Det som blir sådd i god jord, det de som hører ordet, tar imot det og bærer frukt. Noen 30, noen 60 og noen 100 fall. I Lukas 8:15 som är parallellen så står det, men det som falt i god jord är det som hör ordet med ett rätt och gott hjärta bevarar och bär frukt med tålmodighet. I svenskan tar vara på ordet i ett vackert och gott hjärta så att du är frälst, du är född på nytt, du tar vara på ordet, det skapar begeistring. Så börjar du tala ordet, för ordet och troen talar. Och det är väldigt viktigt, det ska jag inte ta upp den här bibeltimmarna här, men väldigt viktigt att vi vet också att när ordet kommer så talar vi ordet, för troen kommer av förkynnelsen. Den som tror han talar. Paulus sa det, att troens ond talar, och du och jag, vi har fått samma ond, samma tro som uppväckte Jesus från de döda. Det är Kristi tro som bor i dig, det är målet av tro, Kristus. Han bor i mig, han bor i dig, så börjar vi tala ut ordet som är Kristus. Så börjar vi se att det skapas ting i vårt liv som stämmer med hans ord. Och det sker inte bara sån tjuff så vad det funkade det. Nej, för det har med tankarna våra att göra. Som du tänker, sån är du. Visst, jag är uppfostrad, uppvuxen med bara ting, det funkar inte, sliting och såna ting, så blir det sån. Då tränger jag förnya mitt sinn på de tingen, så jag börjar att se vad Gud ser. Jesus fortsätter och ska ta det till slut den här timmen i Markus 4, samma kapitel, vers 24. Till 29, så sa han till dem, var försiktig med vad dere hörer. Det samma mål som dere brukar ska dere också målas upp för dere. Och till dere som hör ska det bli gitt med. Så han säger, check efter vad du hör på nu. Var försiktig med vad du hör. Det betyder inte att du ska vara rädd. Det är inte det Jesus snackar om. Var nu rädd för vad du lyssnar på. Nej, men check efter, bruk hodet ditt. Det är väldigt viktigt. Som jag märker många gånger, många kristna stänger av hodet efter de blev frälst och de sväljer allting rått. Nej, Paulus säger att vi ska pröva allt av profetens ord. De är beröda, de granskat skriften, de checkade. Stämmer det här med boken? Och som jag sa sist timme, visst tycker du liker det här, visst tycker stämmer. Du har din fulla rätt att hiva, slänga och inte ta emot något av det jag säger, för du må checka det här. Och här säger Jesus så, var försiktig med vad du hör, var försiktig med det du hör från mig. Check det här, för det är samma mål som du brukar med blir mål tillbaka till dig. Så visst det är då negativa ting så blir det mer tillbaka, visst det är positiva ting så blir det mer. Vilka frukter kommer ut? Är det glädje, begeistring, tro, uppdrift? Är det vilan i Gud? Eller är det skyld, skam, fördömelse, osäkerhet? Vad är det för frukter som kommer? För det du hör växer. Och det som jag startade med att säga, det är det utgångspunkten för de här bibeltimmarna. Att det jag sett när jag rest runt omkring, det är att människor har oftast de frukterna som är på fel sida av vad Gud har lovat oss. Och då måste vi checka på, vad är det vi stoppar in i hodet vart? Och det ser jag inte för att lägga någon fördömelse eller någon skyld på det. Jag snackar till mig, för vi har alla ting som Guds ord tränger och få bringa fram av sin godhet. Men så står det vidare i vers 25. För den som har, han ska ges mer, men den som icke har ska bli fratat själv det han har. Och han sa, Guds rike är som när en man ska så såkorn i jorden. Han sover om natten, uppe om dagen, såkornet spirar och växer, men han vet inte hur det går till. Så när Guds ord, du blir sådd i dig, du tar emot det här, så hur det växer, det är inte din jobb, det ska inte du bry dig om. Du sår Guds ord i ditt liv, du tar till det, hör på Guds godhet, ser att det här stämmer med hjärtat, det skapar de frukterna Guds ord ser, så kommer det att växa.
For jorden gir avling av seg selv, først strå, så aks og deretter fullmodet korn i aksen. Men når kornet blir modet, svinger han straks sigden og høsten er kommet. Så helt plutselig så begynner det å spire, helt plutselig begynner du å se Guds frukter, begynner se at det er Kristus, begynner å våkne opp i deg, Kristus vinner skikkelse i deg, du blir mer og mer lik han for hver dag som går. Men hvordan det går til? Det vet du ikke. Du sover, du står opp om dagen, det spirer og gror, du har ikke peiling på hva som skjer, men helt plutselig ser du tilbake på 1 år, 2 år, 5 år, 10 år. Wow, hva Gud har gjort for noe. Der tar vi en break, så fortsetter vi om en stund igjen.